Hittills har vi pratat med en mängd olika människor och bakgrunder. Har redan börjat tappa rösten, så att det är väldigt bra. Jag tycker att det har gått bra hittills. Det finns flera människor som vi känner att direkt att vi gärna fortsätter att hålla kontakten med. Så att det måste jag säga är ett bra utfall. Jag är här för att jag tar min examen till sommaren. Jag har hört väldigt mycket bra om företagen som är här idag, och jag är intresserad av att starta min karriär med ett traineeprogram. Så att jag är här för att höra efter lite vad de har erbjudit.